Hej yo YouTube! Välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska ni få se en turneringsvinst, men inte vilken turneringsvinst som helst, utan jag och Keita Gaming som är ett av Sveriges största ungdomsföreningar. Vi har börjat hålla Fortnite-turneringar varje söndag för alla i hela Sverige. Man kan vara 6 år och uppåt och spela våra turneringar. Och det är gratis att bli medlem. Det är gratis att vara med. Det är feta priser varje vecka. Man behöver inte ha buggy down. Alltså alla kan spela dessa turneringar. Så det kommer finnas en länk i beskrivningen till deras linktree. Där finns det en länk till en video som visar hur man blir medlem, hur man skapar lag, hur man går med turneringar. Det kommer finnas en länk till alla våra turneringar. Det kommer finnas en länk till där man blir medlem och allt det där. Så att vill ni spela Fortnite-turneringar mot mig varje söndag, bli medlem på Keita Gaming, skapa ett lag med två polare. Det kommer vara duo, solo, trio-turneringar. Det kommer vara olika, det kommer vara boxfight, kill race, custom, allt ni kan tänka er. Och vi kommer köra detta i 7 månader framöver. Turneringar varje vecka där alla kan vara med. Så att ni på YouTube, jag hoppas verkligen ni kan bli medlem, skapa ett lag och att vi kan mötas. För det kommer vara feta priser. Och ju mer som blir medlem, ju fetare priser kommer det vara. Så att kolla in länken och kolla in när vi vinner en match i min egna turnering. När vi kör kill race. Och jag hoppas vi ses varje söndag. Vi kör in i videon nu. Har ni några frågor, skriv det under så kommer jag eller Keita Gaming svara på dem. Varenda grej som ni kan undra, kommentera det. Så kör vi det videon nu. Ska jag bugga ner och ta lådorna eller? Ja, gör det. Ta allting i lådorna så dröper du till mig sen. Ta allt. Och guldig skar. Fick du någonting med? Ja, en picka. En pistol. Ja, det och shotgun. Jag kom så får du själv. Ja. Stryker. Japp. Jag stäcker mot whisky. Ja. Vad är det med pistoler bara? Vi måste dra till Salty snabbt sen, alltså det är... Okej. Nice. Knockar den. Jag kommer skaka han. Crackar den. Knockar den till. Jag har bara pistol alltså. Ja. Jag tar med shotgun till dig, kom. Här är shotgun. Wow. En i huset. Kan vi skaka andra? Nej. Ja. Jag kan stacka minus. Hjälp. Ta han. Liam. Död. Åh, nice. Ja. Var det bara han eller? Ja. Mm. Vi sticker mot mitten igen. Varför? Vattnet kanske har gått ut nu. Nej, kör. Spring. Tack Felixen. Hallå grisunge. De är och jagar. Vi borde dra Salty alltså. Ja, vi gör det. Felixen, Joke, Grisungen, Reaper, Hugger, Wizard, Veli, Gustav, Andy, tack för att follow oss. Okej, okay. Det är 2-2-2 eller? Ja. Det har varit folk här alltså. Ja. De är fortfarande här. Jag kommer slänga in, vart? Är det stora tror jag. Okej. Okay. Jag har inte mycket mats. Nej, inte jag heller. Upp eller nere? Vilken våning? Jag har markat. Jag har markat på dem. Det är mina nades. De är inte ens i main alltså. Nej. Här är de. Det är ett lag.
Ja, lyssna nu. Jag kommer gå upp tegel, okej? Okay? Ska jag komma eller? Ja, jag kommer. Ja, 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 ja. Jag kommer. Jag är här nu. Det ligger medkit. Nice. Det finns medkit, det finns blåa där. Ja. Ja. Kan vi ta kom fort nu så ska vi ta sköld. Fort. Ja, inga mess. Jag har inga heller, så att det är kött. Okej. Okay. Kom fort, nej, fan också. Den är också fan. Kom, vi ska ta sköld. Jag har 50 mats alltså. Tja, Theo. Det är klart jag minns dig. Är det trus som... Nej. Jag vet mycket brick där borta. Mm. Läget, Theo. All right, streamen. Runda 2. Kita Kevster. Bilden är låg. Bara låg. Mm. De har 2 kills, vi har 5. Vi drar Pleasant sen. Bil. Här. Vänta. Jag kommer. Ja, vänta. Först. Ja. Ja. De slår sönder den andra. Vilka shockwave, va? Ja. Slå sönder. Kör shockwave. Nice. De dog. Nu maxar vi poäng. Yep. Nej. Ja. Kom nu. Jag behövde det. Ja, kom. Det är inte placement när vi kör kill race. Kör placent park. Ja. De är där i mitten så vi kan... Det är folk i mitten i alla fall. Ja, men vi avvaktar där. Det behöver inte stressa så mycket. Nej. De fick 3 kills. Så vi leder med 3 just nu. Stanna. Nej, vi har en bounty förresten. Kör. Vad fan är fel på killen? Vad fan är fel på våran bil? Bilen har blivit jättekonstig senast. Vi byter bil, nice, sämst. Nu snackar vi. Vi är på runda 2. Här är, oj, vad fan har du gjort där? Ligger loot där. Jag hämtar upp mer. Kort bomb. Ja, vad vill du? Kör mot mitten igen. Kör. Hur många rundor kör man? Det är 2 rundor per... Det är 2 rundor per runda. Alltså det är 2 matcher per runda. Kan du höja din mic, Liam? Kör över bron sen höger. Alltså jag ska ha lite råd på det. Ja, kör. Jag har scars, så det är bättre att du kör. Hej, Grisunge. Jag har 600 mats. Jag får ta mini här. Droppar mig med samtidigt då. Där framför oss. Jag har 300 mats. Du kan droppa mig i brick. Eller vad heter det? Jag låter det. Där är 2, kom. Ej. Kan du baita dem till höger så kommer jag sitta busken. Nej, de kommer springa. Jo, nej. Ja, det kommer de. Nej. Jag har droppat i bounce. Ja, nej. De är nere igen. Med där. Dubbeltaggat. Den andra är... Nej, den är där. Okej, okay, han är blå. Japp, kör. Cracked på blå. Ja. Ja, oh nice. Han har HP i launchen. Kom, vänta. Du borde ta mini. Kom. Jag har en kille på mig. Japp, oj. Jag hade du den. Nice. Wow. Ta...
Ta med dig Chug Splash, det är den här nya Chug Launcher. Jag har 3 minis. Ja. Men ta med Chuggen om du kan. Nej, jag kan. Jag har 600. Jag har jättemycket. Jag får lite brick. Nej, metall. Ja. Jag drar på allt. Tack. Ja, ja, men ska vi splitta eller? Ja, nu, ja, nu har jag med jättemycket. Splitta mer metall. Jag splittar tillbaka lite mycket. Vafan. Ta brick, ta brick, ta brick. Så, nu är vi in. Vad heter ditt lag? Svetsters? Japp, jag kommer. Well, GG lol. Nej, det är aldrig över alltså, Lulle. En runda kan man poppa off och dra 20 kills alltså. Så att... Det är inte över förrän över, kompis. Vi leder bara med... Alltså, vi leder inte med så mycket alltså. Så att... Vi leder med 6 kills. Det är ingenting. Allt handlar om att hitta folk. Ja, ja, men alltså det är en match kvar alltså. Så att det är lugnt. Jag kör turneringen, Abbe. Ja, ta... Bounty. Här borta typ. Men vi har bensinmarken. Jag tar 3 stycken shoppings. Här är feting. Jag gör fan så alltså. Jag kan ha fetingen dock. Ja, jag vet, men ja, det är lugnt. Där var det. Ja, jag såg. Det är 3. De är noobs, är de. De är noobs, ja. Ja, de är noobs, ja. Jag chockar ju där upp. Bakom oss. Död. Det är fler. Liam, du är ensam. Aj. Jag är död. Är det lugnt? Oh. Nice. Det är fler. Kom. Där vill jag ha. Åh jävlar vad det blev. Satan. Här kom. Oj, fan också. Du hade charge va? Eller charge, shockwave. Jag kom. Nej, vi behöver inte den. Nej, spara den eller? Har du bounce på det? Bara en eller? Ta kristall bara. Vad var de andra? Ingen aning. Jag dödade en som pushade mig jävligt suspekt. Snubben kom solo, det var jätteweird. Det är Kita-turnering. Kev står Kita varje söndag nu i flera månader. Kom. Kör vi. Mer kills! De är uppe här alltså. Jaha, är det en ny bounty eller är det samma? Det är samma kille fast vi tog om den igen. Nej, jag inte... Jag vet, förmodligen här uppe. Det är vi mot 8. Nej, de ja. Kör. Jag tar tjocka bounce. Vänta, oj. Oho, kom igen! Sjuk play! Nej, ett av mig! Bra där. En till. Han är restad också. Du måste komma ner. Ja, men det... Vänta lite. Han är 30 HP, han kommer inte pusha dig. Du kan resta mig. Kan du krypa iväg till något ställe? Ja, jag kan krypa. Jag har 50 nu. Jag vet. Du kan boxa en brick. Ska jag heala medan han healar. Ja. 20. Du måste resta mig typ.
är till lag. Jag vet. Jag är död. Ja, men jag kan inte göra någonting, brush. Nu får du lägga shockwaves. Jag kan resta. Köper inte man där med guld eller? Kolla på han. Du kan reboot med Hunter. I know. Fan är du? Övre. Vänta lite. Oh my god. Alltså... What? Behöver typ inte spribet mig. Nej, jag vet. Så pass lite folk nu. Det är bara bättre om du kör själv, typ. Ja. Oj. Då har den splash-saken. Ja. Precis utanför. Jag måste göra det nu för att det är typ... Nej, jag hinner typ inte, eller? Jo. Eller nej, det gör du inte. Jag ska bara hela upp på någon. Så att jag kan använda... Vänta, vad gör du? Nej, du hinner. När jag fem gör dem. Hinner jag verkligen? Ja. Det gör jag. Jag har byggt vägg bakom mig. Det finns kit. Så. Jag behöver en shotgun nu. Mm. Du måste det är folk här. Jag kommer inte heala dig nu. Alltså, och själv dö nu så du vet. Det finns en fisk här. Jag är där. Ja. Eller? Nej. De är ovanför mig. Jag har HP om du kommer till mig sen. Jag har inga mest. Du måste droppa nu. Här. Shockwave, sa jag. Ja, kom, kör. Kör oss. Ej, alla, jag shockwavear. Ja, du sålde mig. Nästa gång så shockwavear vi tillsammans, Liam. För nu dör jag. Jag träffar honom. Jag är också där. Här är jag, Liam. Ja, ett skott. Mm. Ja, lyssna nu. Jag har inga mats. Vart är du? Längst upp. Okej. Ska jag slå ner eller? Ja, bara ta shield. Jag har ingen A-ramo, eller shotgun-ramo. Död. Vad står han på? Woo! Så ja.